Vi har skrivit boken Privatizing Welfare Services – Lessons from the Swedish Experiment. Vi skrev den för att välfärdssektorn är så viktig för människor, samtidigt som åsikterna är väldigt starka på det här området utan att kunskaperna för den skull alltid är lika djupa. Vi har sett under senare år mycket ny forskning och många nya utredningar som har kommit ut. Och vi ville sammanställa de här erfarenheterna från Sverige och göra dem tillgängliga både här i landet och för en internationell publik. Att klara välfärdsuppdraget, det är något som diskuteras över hela världen. I stort sett alla demokratier är intresserade av hur man ska klara kostnaderna från åldrande befolkningen. Och därför har vi skrivit den här boken, för att dra fram lärdomar från Sverige. Vad som är ganska känt är att Sverige är ett land med en omfattande skattefinansierad välfärd. Vad som är mindre känt är att en stor del av dessa tjänster utförs i privat regi och dessutom av privat vinstgivande företag. Vad finns det för lärdomar om skolan, sjukvården och omsorgen? Det är sånt som vi tror att andra länder kommer att vara mycket intresserade av.